stämningen här ikväll? Ja, det var så mäktigt att stå där uppe. Så det var... Nej, det är en så jäkla tacksam publik att spela för. Och det är därför det är så många som vill vara här och vill komma hit och uppträda. För det är, man gör det bara därför det är så fruktansvärt roligt. Hallå alla glada! Who's gonna love you? Who's gonna take my place and stand by your side? Kiss you and hold you, console you when you cry. I'll always love you, I know. But baby, don't go. To understand what went wrong, I've been so certain our love was always strong. Baby, we can't move apart. You're breaking my heart. Come closer, God. I gotta be. En skala 1-10. Hur gay är du? Det är en jättesvår fråga. Men jag skulle nog säga att jag är en sexa. Jag tycker ju att... Jag tror att bögar har lite roligare än alla andra. Och jag är ju förvisso straight. Men jag har ju rätt kul jag med. Ja. Mitt hjärta sväller när jag hör honom sjunga Karamia. Jag blir helt... Alltså, åh! Jag kan säga det. Mitt barnbarn var 2 år. Ska vi ha det en gång till? Ja, vi kör. Måns! Måns!
ni verkligen säkra på detta? Har ni det bra? Det låter härligt faktiskt. Men hörni ni, om vi kör en gång till, då vill jag att ni sjunger från första ordet ända till slutet. Är ni med på det? För jag vet att ni kan sjunga. Det har jag hört. Då tar vi Karamea en gång till! Who's gonna love you? Who's gonna take my place in... Vad händer nu då? Jo, all. But baby, don't go. To understand what went wrong, I've been so searching. Our love was always strong. Maybe we can't move apart. You're breaking my heart. Come close to God. I gotta be a God. I gotta be a love. It's all we need. Mycket, så det är något helt sjukt. Ni är helt, helt fantastiska. Ses nästa år! It's time for